Om du utan längre tid så behöver du förr eller senare laga mat. Spritkök är ett bra val, men beroende av bränsle från butik. Andra lösningar finns men kanske inte helt optimala för en lång tur. Portabla spisar är mitt val. Denna kommer i ett fodral med hög kvalitet och väger endast 250 gram. Kanterna kan vara vassa så jag rekommenderar att ta med plåster. Att sätta ihop spisen tar endast någon minut. Bränsle är helt vanliga pinnar som du hittar var som helst på marken i valfri svensk skog. När du har monterat ihop den så placerar den på en platt yta för att det inte ska ramla omkull. Ha gärna vatten i närheten. Du bör köpa till en skål att laga mat i då det inte medföljer. Mat medföljer inte heller, men det löser du nog själv. Jag vet i alla fall vad jag gillar.